för de flesta av oss odiskutabla sanningar. Men inte för alla. I Småland ligger märkliga Ynglingehög. Ett fantastiskt fornområde vars historia vi inte vet så mycket om. Många anser att detta är Ynglingaättens, skilfingarnas urhem. Alltså att det var här i Småland som våra äldsta kungar satt. Och det var alltså här som Sveariket vagga stod. I Östergötland ligger ju som bekant stiftstaden Linköping. Lika känt är det väl inte att detta stift tidigare hetat Birka och låg i närheten av Ljungsbro. Inte långt från Vreta kloster. Där den sverkerska kungaätten ligger begravd. Det var naturligtvis hit danskar kom, säger många. Som också anser att Östergötlands betydelse i vår historia saknas i böckerna. Se ofast. Och Holger Bengtsson. Bägge nu borta. De menade att det var på Kinnekulle gamla Uppsala egentligen låg. Och på upplanden där som sagans skilfingakungar styrde Sveariket. De här två var inte först att tycka så. Och att de inte blev sist, det stod fullt klart. Den så kallade Västgötaskolans män blandar till en brygd som verkligen får av locket på Karl den XI:s skryta när allt kokar över. Är det, Verner Lindblom, i Västergötland som historiens dimmor ska klarna? Jag tror att Västergötland har ett mycket stort bidrag i det fallet. Och nu är vi på en av de platser där vi kanske kan få svar. Vad har du för indicier? Vi befinner oss nu här på gamla Upplanden. Upplanden. Och här står tre stenar som kallas Tredingstenar. Och den här stenen, den är antagligen den äldsta. Den har kallats för Sverkersten, kung Sverkersten. Men en fornforskande borgmästare i Mariestad, han sa att ännu tidigare har den hetat Svigdersten. Och Svigder, det var ju en av förfäderna till Ynglingaätten. Vi har flera ortsnamn som är oerhört gamla. Vi har sådana namn som Sveariket och vi har Gammalriket och sen ett par namn uppe på Kinnekulle. Stora salen och Lilla salen. Och Stora salen och Lilla salen kallas också för den nedre salen och den övre salen. Och den övre salen, det blir det samma som Uppsala. Den övre salen eller Uppsala. Ikonavallen har ju intresserat till exempel, du minns Per Tam till Dagsnäs, den sist rubekianen kallad. Han var ju en verklig västgöt, en göt. Han intresserar sig för Ikonavallen och han säger på ett ställe att jag begriper mig inte på att de vill göra gällande att Mora stenar i Uppland där konungar har varit kröns, att det är någonting märkvärdigt. Där finns ju bara 9 små stenar. De är inte större än ni kan ta dem på ett hästelass. Och här på Ikonavallen, eller som på Askeberga domarring, där finns det en enda sten som uppväger alla de här där på Mora stenar. Sveakungen, Olof Skötkonung. Och han har ju helt fullständig anknytning till Västergötland. Han har aldrig varit i Mälardalen. Såvida inte man hittar myntpejlingsverkstan i Sigtuna i Mälardalen. Det är ju det som man har hängt upp hela legenden om att Olof Skötkonung skulle varit en sveakung uppe i Mälardalen.
därför att de säger hans mynt präglades i Sigtuna i Mälaren. Men hittar man hans myntpräglingsverkstad här, ja då har vi ju flyttat ner allt om Olof Skötkonung till Västergötland. Då har han bevisligen aldrig varit uppe i Mälardalen. Då måste han som Sveakungen ha suttit här nere och regerat över Sveariket. Och då måste Sveariket ha legat här, menar du? Just det. Detta är en av knutpunkterna i det hela. Det är den enda punkten som knyter an Sveariket med Olof Skötkonung. Men slogs inte Olof Skötkonungs far mot Styrbjörn Starke vid Fyrisvallarna? Jo visst. Och det, ja, de låg väl vid Uppland? De ligger inte mer än 2 kilometer här ner. Men Fyrisån ligger ju... Ja, Fyrisån, det var ju, hette ju Salaån ända tills Olof Rudbeck hittade på att döpa om det. Just för att kunna placera Fyrisvallarna söder om Uppsala i Uppland. Han döpte ju om Salaån till Fyrisån. Så det har ju absolut ingenting med det att göra. Mer än alltså ett medveten förfalskning för att få historien att stämma. Galningar, tycker många. Men det är ju från barn och galningar som man får höra sanningen. Och kanske har den historiske kejsaren inga kläder. Och kanske är det lånta fjädrar i hans hatt. De så stolta örnar som slog historiens vingslag. Kanske bara en skrattmås som flaxade. Det är nog dags nu att släppa fram lekmännen, amatörerna. Pröva deras teorier, även inom de historiska och arkeologiska vetenskaperna. Och kanske kommer här också våra positioner att flyttas fram på samma sätt som fältbiologer, amatörornitologer, Sven Gillsäter, Jan Lindblad och andra flyttat fram våra kunskaper om fåglar och djur från den uppstoppade värld som gällde för sann ännu in i början av 50-talet. Risken är väl stor att det blir en annan vit örn bakom historiens Vaxholmsbåtar, men den risken tycker jag att vi får ta. Alternativet är ju annars att våra amatörer inte når längre än hit. Inte längre än Birger Jarl här. Han kom ju aldrig längre än hit till lekbrödra altaret. Där fick han stanna. Fastän han egentligen borde haft en självklar plats uppe bland kungarna i koret. Men han ansågs ju inte som kung. Hur långt våra glada amatörer kommer att kunna flytta fram sina och folkets positioner. Ja, det ska vi försöka ta reda på i kommande program. Se om vi kan tränga vidare. Om det är något sanningens ägg våra vita örnar ruvar på. Thank you.
De var renjägare och fiskare, de första svenskarna. De som följde i spåren på den smältande inlandsisen. Man har funnit deras boplatser i Skåne och längs västkusten och kanske även på några andra ställen. Men deras eldar lockade andra. Och sökandet efter bättre jaktmarker drev dem in längs den tidens vägar till det land som så småningom skulle komma att kallas Sverige. Och den tidens Europavägar, den tidens enda vägar, det var vattenvägarna, det var de halländska åarna. Lagan, Nissan, Ätran och Viskan. Och i viss mån så var det också Göta älv. Och så kom det att vara i kanske 8-9 tusen år. Det var vattnet, vattendragen och sjöarna